Ja, men nu är jag tillbaka igen. Och som ni vet här uppe i, ja, här i Norrland, man säger Västernorrland, Övik där jag bor, så är det ju ljuset. När jag slutar och går hem här i tre så börjar ju solen gå ner. Och jag har än inte riktigt lyckats fixa så att det blir ett bättre ljus. Men jag hoppas att ni överlever då och att ni ska se vad jag gör, och ni ser ju mig, ja. Idag så ser ni titeln att jag ska visa när jag gör kolakakor. Jag har ju bakat dem sen, ja, slutet på 80. Och det här kolakaksreceptet, det kallade jag för faste Kristinas kolakakor. För att mina idag vuxna barn, de älskade de kolakakorna. Och den här Kristina, det var en, egentligen en svägerska till mig, en före detta svägerska. Jag har ju inte levt med hennes bror på många, många år då. Men hon var ju fortfarande en svägerska till mig. Och fast vi inte levde tillsammans så sa ju inte jag att hon var före detta. Det har jag aldrig kallat henne för faktiskt. Men vi träffades ju ändå. Och det här receptet, hon bjöd mig på de här kakorna en gång. Och de var ju jättegoda. Och de finns ju säkert typ i 7 sorters kakor eller någonting. Men eftersom jag döpte det här receptet till hon jag hade fått dem, så då fick det bli faste Kristinas kolakakor. Men det skulle väl egentligen kanske stå svägerskan Kristinas kolakakor. Men innan jag börjar visa det här superenkla receptet på kolakakor, så ska jag bara berätta det för er som undrar. Några av er kanske har funderat, tänkt, tro om Sattmaja ska ha några adventsvideor i år. Och det är så här att jag har funderat och funderat, och jag hade från början tänkt att ha en extra video på adventssöndagarna. Men jag har, vi använder fina ord, inhiberande. Nej, men allvarligt talat så har jag känt att jag gör inga adventsvideos i år. Inte för att jag inte ids eller att jag inte orkar, utan jag känner att jag vill lägga den filmtiden på de andra videoserna istället. Och jag jobbar ju nästan så gott som heltid. Har ganska långa dagar. Så att jag känner att jag, en video i veckan är lagom. Men jag tror att det är många av er som prenumererar på mig som faktiskt håller med om det. Det kom kanske att komma någon extra video någon tisdag eller så. Vilket är min extra videodag. När jag har fått jättemycket prenumeranter eller så. Men jag kommer att ladda upp på torsdagarna. Precis som vanligt. Och jag tror i år är det väl annandagen är väl på en torsdag, va? Och då kommer ju också komma video. Så att det är ingen konstigheter med det. Men det kom ingen adventsvideo. Jag hoppas att ni inte blir allt för ledsen för det, men jag tror att det kommer att bli bra ändå. Och till dig som ville att jag skulle visa när jag gjorde den här kokta strömmingen. Nu säger jag det igen, och jag har sagt det förut. Jag har inte glömt bort dig, och det finns i min YouTube-skrivbok här. Men jag har än i denna dag inte fått tag på strömming. Så jag går och väntar på att det ska komma nu till jul. Och då ska jag filma, så det blir nog en av videorna här. Men idag blir det alltså en kaka. Och ni är välkomna alla nya prenumeranter, och ni som tittar på mig och följer mig på Instagram också, alla nya där, jättevälkommen hit. Det är jätteroligt att så många har hittat till lilla mig. Men nog pratat om det, då ska jag börja visa hur jag gör. Det här receptet har jag inte halverat och inte krånglat till någonting. Ni kan starta ugn på 175 180 grader. Jag har min på 180. Jag kan inte riktigt få 175, och det går bra, det är jag. Men då börjar ni med att ni mjukar upp. Och idag så bakar jag på smör. För det hade jag. Här ser ni. Och det här har stått och blivit som jag kallar uppkläckt. Och då vet ni som har följt mig ett tag. Ni vet att det är ett superbra ord för att smöret är lite mjukt. Så här, så det går mosa. Sedan så är det 2 deciliter socker det har ni här. Så. Och så sen är det 2 matskedar vaniljsocker. Det är det här. Det finns säkert väldigt mycket olika recept på kolakakor. Men det här är ett recept som jag har gjort jättemånga år, som jag sa. Och som barnen är otroligt förtjust i. Och de blir ju också fruktansvärt goda. Och de här brukar jag faktiskt ha på, ja, lite nu och då. Men jul och påsk och till en god fika någon gång.
Då blir ju lite seg i och med att det är sirap i. Då brukar jag göra så här att jag börjar med att mosa ihop det där smöret, socker och vaniljsocker idag. Så att det blir som en hopmosad geggamoja. Man vill ju liksom, jag brukar inte köra så här degar i någon assistent. Jag tycker att det är trevligt när man gör den här degen för hand. Sen ska det vara två matskedar sirap. Det har vi här, så. Sen har jag tagit undan lite vetemjöl för att baka ut dem. Den här degen behöver man egentligen inte ställa in för att... Mycket så kan man ju ställa in degen för att de ska kallna lite grann, som ni vet. Så att ja, de blir som hanterbara som man kan rulla. Och man ska ju rulla långa, smala korvar av de här. Och så brukar jag ta den gamla gaffeln. Sen den gamla gaffeln här. Den brukar jag ta och tjofsa så där på kakan sen. Ungefär 15 minuter ska de vara inne i ugn. Men som ni vet så får man ju vara där och passa. Så då brukar jag göra så här. När jag har mosat ihop så jag tycker att det här är en bra och fin deg. Då tar vi två matskedar sirap. Det här är ljus sirap. Det har hänt en gång jag haft mörk. Och det går väl det, ja, men. Så där. Men bäst är ju med ljus. Så. Så där får man väl i värsta fall använda baksidan av en av det här då. Då är det många som säger, men varför gör du inte ett hål i? Eller ni kanske tänker, varför gjorde hon inget hål i degen istället? Och hällde i sirapen på så vis. Det kan man göra om man vill. Jag ska hämta en liten sked. Men då måste man nästan ha en deg när man har hett i mjöl i det här. För om jag gör ett hål nu i den här kletiga, kladdiga degen. Jag tycker det blir bara som ett kladd. Man kan ju också skörja ur det man ska mäta upp sirapen med matolja. Det vet ni. Och så ibland har jag faktiskt använt varmvatten. Jag skörjer ur det här måttet med varmvatten. Och så sen hejar jag i sirapen. Då släpper också. Men det gör man som man vill. Men alla gör som man vill. En som jag känner brukar säga, du får göra som du vill bara du gör som jag. Det är väl ett väldigt roligt uttryck. Ja, det är med mycket skämt. Man får säga det alla sätt är bra utom de dåliga. Och man gör på olika vis. Men de flesta gångerna blir det bra. Efter den här videon så kom jag faktiskt till att ladda upp nötcigarrer. Till dig som skrev om jag hade gjort... Du skrev nötcigarrer och jag sökte på 7 sorters kakor. Men då kom jag på att det heter de inte. De heter chokladcigarrer. För det är choklad i dem, men det är malen hasselnöt. De kom jag att ladda upp efter den här videon, så ni vet, ni som undrar. Då kom en kakvideo till. Och efter den, om jag har sån tur att jag får tag på den här strömmingen. Då kommer jag att ladda upp en matvideo. Så. Sen är det ju så här. Jag har ju jättemycket videos på rullströmming. Jag har ju inte mycket videos på rullströmming. Fel svenska. Jag har rullströmmingvideo. Jag har laxvideo. Jag har Jansson-video. Jag har julköttbullvideo. Jag har allt möjligt som passar till jul. Så ni som inte har varit och tittat på dem. Gå in och titta. För jag har väl. Jag tror att det här blir. Ja, jag vet inte om det är 372 andra videon eller vad det blir. Jag har inte riktigt koll på det. Men det är väldigt flera hundra videos är det. Så att ni kan ju tänka att det är ju några stycken. Och mycket bakverk har jag. Bruna bröd som jag tycker är fantastiskt god. En av mina favoritkakor. Har jag också bakat. Filmar jag gör. Och chokladskurna och chokladkakor har jag också gjort. Så gå in och titta på alla de videosarna. För där får ni mycket idéer och tips. Nu har jag mosat ihop så att jag tycker att det här blir bra med sirapen och allting. Det var alltså 2 matskedar sirap. Se det här. En härlig och fin geggamoja. Då är det så här. Det är ungefär 5 deciliter vetemjöl. Och det är 2 teskedar bakpulver. Och då har jag bakpulver här, ser ni. Ser ni? Då tänkte jag så här. För att vi ska ju aldrig. Man ska ju inte hena i bakpulver här. För då blir det ju bakpulversmaken. Och vika på något smak och vad. Vad det nu är. Hjortons salt, smak och allting. Då tänkte jag så här. För att vi inte. Då tar jag 1 deciliter mått. Och så börjar vi med. Ska jag börja med. 3 deciliter av det här. För det mesta så brukar man behöva 5. Sen hejar jag i de här. 2 teskedarna bakpulver. Ner i det här så. Och så rör man om försiktigt. Såg ni att jag bara rörde ut så här. Det får inte komma alla bakpulver direkt i degen. Den kan vi ju slänga bort då, YouTube-skrivboken.
Nej, vi ska inte slänga bort den, men flytta på den. Nu ska jag fortsätta och göra ordning den här degen. Så återkom jag när jag har knådat ihop den så att den blir så vi kan baka ut den. Och då säger jag hur mycket vetemjöl jag använder också. För det är ju, ja, kan ju vara lite grann beroende på om man har varit exakt på grammet på smör och allting. Eller med deciliter med socker eller någonting. Men jag ska fortsätta och trycka ihop den här degen, knåda ihop här. På slutet brukar jag använda händerna. Men såna här gamla, ja det finns ju nu, ja, men stora slevar, träslevar. Och använda baksidan av träsleven är ju helt fantastisk. Baksidan på träsleven är faktiskt väldigt användbar. Men jag fortsätter med det här, så återkom jag när vi ska till att, eller jag ska rulla ut dem till långa korvar. Vi ses snart. Och nu är jag tillbaka igen. Och nu ser ni hur jag har fått ihop den här degen. Jag använde alla 5 deciliter. Och jag har för mig att för det mesta så behöver man det. Men man vill ju att den ska vara lätt att knåda. Och den får ju inte dela sig. För då har man ju för mycket mjöl. Och då måste man, händer det, då får man ju försöka ge i något fett. Men man ska alltid vara försiktig med mjölet. För det är klurigt. Det är enklare att ge mer vetemjöl om degen är för kladdig än att ge fett om den blir för torr, om jag uttrycker det så. Men då blir den så här, ungefär som när man gör studentmössor. Man rullar ju som en, man har ju som en deg så här. Ser ni vad fin den blev? Nu ska jag ta och rulla ut de här till långa. Ja, jag brukar rulla dem ungefär så att de ryms här på längden på plåten. Så där kan vi göra, men jag ska rulla ut dem först. Ja, det är så här med ljuset på när solen går ner. Och ändå bor ju inte jag så långt upp så att man knappt har någon sol under nu. Så är det ju. Vi har ju ändå ljus över hela dagen och så. Jag brukar rulla de här långa korvarna så att de blir ungefär som, jag brukar rulla tjockare än min tumme. Jag ska se om jag kan hålla upp utan att det går sönder. Kan ni se hur tjock den är? Ja, nu ser ni bra här. Så tjock ungefär. För jag vill att de ska vara lite. Och så, ja men lite tjocklek ändå. Man ska ju, nu lägger jag dem så här. Jag brukar ha 3 på plåten så här. 3 efter varann. Så, såg ni? Så gjorde jag. Och så brukar det rymmas 3 bredvid varann tror jag. Så. När jag har rullat ut så att de är klara, då brukar jag trycka med gaffeln. Men ni gör det efter hur långa plåtar ni har. Och så har jag lite vetemjöl här. Den här degen är tacksam för jag brukar använda väldigt lite vetemjöl när jag bakar ut dem. Säga vad man vill om diskbänken, men rostfri plåt är ju suverän att baka ut på egentligen. Jag har ju en bänk här borta också. Den ni ser här bak, ser ni? Den bakar jag ju mycket på. Och jag har ju filmat när jag bakar där borta. Men jag tycker att faktiskt så är rostfria diskbänkar. Ja, diskbänkarna kanske oftast är rostfri. Ja. Är ju suverän att baka ut på. Som jag lät det gick. Den delas inte ens sån här. Och jag som har haft smör framme hela dagen under en tallrik i bunken jag bakade i. Den har ju fått vara framme när jag gick vid 6:15 på morgonen. Tills jag kommer hem nu och filmar det här. Och det händer ingenting. Och det blir jättelätt att baka ut med den. Och man behöver inte ställa in den i kylen om man inte vill. Men det kan man ju om man vill. Många kakdegar, och förut då kunde jag, om jag hade tid, då gjorde jag en massa kakdegar. Nu ska ni få se, så här blir det. Ser ni här vad fint? Förut då gjorde jag mycket det, men jag gör inte det längre lika ofta. Men jag brukar baka ut en massa kakdegar, skriva vad det är för någonting. Och så sen när jag har tid, ibland då är jag inom i kylskåpen. Jag vet, för många år sedan sa jag i någon video att då kan jag ha gjort en massa kakdegar. Så skriver jag på vad det är för kakdeg, för då vet jag hur de ska bakas ut. Sen ställer jag in dem i kylen i en påse och så får de stå där tills jag har tid att grädda dem då. Och man kan, alla kakdegar kan man ju frysa. Jag vet då inte om någon man inte kan, men ja. Då tar ni den här gamla gaffeln. Eller om ni har någon nyare. Skämt åsido, jag har en gammal gaffel som jag använder. Bara när jag bakar. Den har så långa pinnar som man får nästan dem ner i halsen. Om man äter med dem, tycker jag. Nej, lite roligt. Men ser ni att de är alldeles randiga?
Man kan ju om man vill lägga gaffeln snett så här, tjum tjum så här. Men kolla kakorna tycker jag ska vara så här, för då blir det lite ränder i dem när de gräddas. Nu är den här färdig. Men då tänkte jag att jag ska baka ut i varmluftugn idag. Nu kommer vi till det här löjliga momentet att det blir nog bara en på den andra. Men jag, det blir så med den här degen. Jag kan som inte göra något. Det blir ganska många av den här. Jag ska inte ha så mycket kakor och sånt i år. Men jag ska baka bruna bröd, för de vill jag alltid ha. De har jag på bild på Instagram. Och det är ju en kaka som är god. Och några andra då. Och någon bulle. Så det blir ju perfekt det då. Nu har jag gjort så här. Den här blir kanske lite längre. Så då kan man lägga den tvärs över så här. Men jag ska fortfarande köra varmluftsugn. Så. Såg ni att jag la han på diagonalen istället? Han blev lite längre. Och jag säger han, ja. Det är ett uttryck jag har, så det är väl ingen som behöver reta upp sig på det heller. Så. Då ska jag ta och stoppa in båda de här plåtarna på varmluft. Och då ska det ju egentligen vara 175-180 grader. Men när det är varmluft då får man dra ner lite grann. Så då kan man tänka strax under då. Men då ska jag ta och stoppa in de här i ugn. Så ses vi när det är dags för att plocka ut dem. Då får ni se hur de ser ut när de är färdiga. Vi ses snart. Ja, men nu är jag tillbaka igen. Nu har de här varit inne på varmluft ungefär 10, mellan 10 och 15 minuter. Jag har inte kollat klockan, utan jag har gått efter hur de ser ut. Och jag kan hålla upp så ni får se den färg som jag vill ha. Nu ser jag att min varmluftsugn, själva varmluften, grälar lite ojämnt. Och jag har vänt på plåten. Men jag vet inte om ni kan se färgen. Ni som har Instagram eller följer Sappajan på Instagram, ni kan ju kika där på kakan också. Men ni vet, ja, men som man vill att en kaka ska ha färg. Det värmar ju själv. Men sen måste man vänta lite grann och skära dem. Så nu får de här stå här en stund. Jag plockar ut den andra plåten också. Medan jag läser upp recepten sista gång. Då ska ni se när jag skär dem sedan. Men det här var alltså det som jag kallade för faste Kristinas kolakakor. Men jag sa ju sen att de skulle kanske egentligen ha hetat svägerskan Kristinas kolakakor. Det var alltså 200 gram smör eller margarin. Jag hade ju smör. 2 deciliter socker, 2 matskedar vaniljsocker, 2 matskedar sirap och 2 teskedar bakpulver. Så det är 2 av allting. Det är bara själva enheterna. Enheterna heter väl volymer. Och cirka 5 deciliter mjöl. Och jag hade 5 deciliter precis. 175-180 grader, ungefär 15 minuter. Men jag körde varmluft så jag drog ner lite grann. Jag hade faktiskt på 175. Och det står 175 här, men det hade jag på varmluften. Så ni som kör med vanlig ugnsvärme, då kan ju ni ha över- och undervärme bara. Då kan ju ni ha på 180 då. Men det här är en väldigt omtyckt kaka. Och degen blir också fruktansvärt god. Så att man, ibland är det ju lite svårt att låta bli att smaka på den. Jag hoppas att ni inte tyckte det verkar krångligt, för kolakakor är väl bland det enklaste man bakar. Men en jättegod kaka att ha många gånger mellanåt. Och så jag hoppas att ni vill testa det här, för det är ju jätteenkelt att göra. Sen så hoppas jag att, framförallt då ni som är ny på kanalen, att ni går in och kika på alla de här gamla videorna. Det är många av er som frågar, har du gjort det och det? Eller skulle du kunna göra det och det? Och till er har jag ju svarat att det finns videos på det. Sök bara på sökordet så kommer upp. Och jag har döpt så gott som alla mina videos till det jag gör. Och det är för att jag själv personligen tyckte enkelt när en video heter det man gör. Därför att då är det enklare att söka på det man ska göra. Så därför, från början kunde jag absolut kalla den något annat. Men de senaste åren har det fått heta det jag visar helt enkelt. Men jag hoppas ni vill testa det här då. Och därför att det är ju en liten fin och rolig kaka man kan baka någon gång emellanåt. Och inga problem att ha kylskåp, inga problem att ha i frysen. Och nu har vi ju så kallt så vi har ju frysgrader, så då går det ju att ha. Jag brukar mycket ha antingen en låda eller ett skåp eller någon hylla eller någonting med det jag gör. Om det blir mycket då har jag kylskåp ute. Mycket bra. Alldeles gratis ute i vinter. Kylan.
Men som sagt, så nästa gång så behöver jag inte säga, vi får se, för jag ska visa när jag gör de här chokladcigarrerna som du vet vem du är, som du frågar efter. Sen innan jag slutar så ska jag faktiskt läsa upp en grej här. I min YouTube-skrivbok, det var en, du som kallar det för My Knitsalon, vet inte hur du uttalar, men jag säger det i alla fall. Du pratade om någonting du minns från skolan, det var någon tonfisklåda med pasta. Och det är ingenting som jag känner igen, och jag har försökt att luska vad det kan vara. Men nu när du hör det här, och ni andra som lyssnar och hör när jag säger, om ni kan komma på vad det kan vara som hon menar, kan ni inte skriva i kommentarsfältet till den här videon vad ni tror att det kan vara. Det kanske är flera av er som känner igen. Vad det kan vara ifrån skolan där ni har gått. Det är ingenting som vi har haft där jag har gått. Och jag har både jobbat eller gått i skola. Men, så jag känner inte till det. Men du berättade att det var rusning när det var den maten i skolan. Så det var säkert något jättegott. Och jag har försökt att luska. Jag ska prata vidare med mina kollegor på jobbet. Och höra om det är någonting som de känner igen. De flesta jag jobbar med har jobbat lika länge som jag inom kök och så. Så de kanske kan veta vad det kan vara. Så jag har inte glömt bort dig, så du vet det. Men då får jag tacka så mycket för att ni har tittat på min kolakaksvideo idag. Och att ni vill göra de här. Och så att ni går in och kikar på alla andra videor som passar nu kring jul. Jag har ju jättegoda julköttbullar, jag säger. De godaste jag vet i mitt tycke. Men man får ju tycka olika. Tyckandet är fritt, som jag brukar säga. Men de blir ju jättegoda. Och de gör jag bara på jul. För det är julkryddor i dem. Det är kanel och kryddpeppar och. Så de ska jag snart göra här då. Men då får jag tacka så mycket för att ni har tittat på mig idag. Så ses vi snart igen. Tack och hej då!